Hela kungafamiljen var samlad när det var dags för Svenska Akademins årliga högtidssammankomst i Börshuset i Stockholm. Även prinsessan Madeleine och Chris O'Neill som är hemma i Sverige över jul var på plats. Det är prinsessparets första offentliga framträdande sedan nyheten om att de väntar sitt andra barn. Och det gick inte att undgå att prinsessan strålade av lycka. Till sist kom prins Carl Philip med sin Sofia Hellqvist som sedan förlovningen medverkat vid flera offentliga framträdanden. Bland annat Nobelfesten den 10 december.